Hejsan, vi har ju pratat om operativsystem, att den virtuella datorn behöver ett operativsystem som HostOS och att vi i vår virtuella miljö installerar ett gästoperativsystem. Det är mycket prat om operativsystem nu. Vad är det för någonting? Tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad ett operativsystem är och vad vi använder operativsystemet till. Operativsystemet, det är den programvaran som helt enkelt hanterar datorns resurser. Operativsystem är det första programmet som vi installerar på en dator för att kunna använda datorn helt enkelt. Vi har ju hårdvara i datorn. Vi har moderkort och processor och hårddiskar och USB-läsare och så vidare. Men det här är bara fysiska prylar, såvida vi inte har någonting som kan kontrollera de här prylarna. När jag stoppar in ett USB-minne till exempel, för att få in USB-minnets information in i datorn, så behöver vi helt enkelt ha en programvara som hanterar att någon har stoppat in ett USB-minne exempelvis. I bilden här så har vi abstraherat det hela lite grann. Längst ner i hierarkin finns själva hårdvaran, det är den fysiska prylen. Det kan vara en hårddisk, det kan vara en moderkort, en processor, internminne, vad det nu kan vara för någonting. Ovanpå hårdvaran installerar vi ett operativsystem. Det är det du normalt sett använder vid din dator. Låt oss säga att det är någon version av Windows 10 eller 11 eller något liknande. Det kan vara Mac OS, det kan vara något vad som helst. Du installerar olika program på ditt operativsystem som du kan använda dig av. Exempelvis så kanske du har installerat PowerPoint eller Visual Studio Code eller något liknande. Det här är applikationerna som du använder på ditt operativsystem. På det sättet helt enkelt fungerar det här med operativsystem. Så operativsystemet är den programvara som du använder för att kontrollera hårdvaran. Det finns många olika operativsystem naturligtvis som man kan använda sig av. Och vilket operativsystem man använder beror sig i väldigt hög utsträckning på vilken fysisk dator man har. Om du exempelvis har en PC så kommer du antagligen att ha operativsystemet Windows på den. Du kan eventuellt också ha operativsystemet Linux på din vanliga PC. Har du en Macintosh så har du antagligen macOS som operativsystem. Har du en Android-telefon så har du antagligen Android installerat i datorn. Har du en iPhone så har du troligen iOS installerat på den. Det finns många olika operativsystem för många olika typer av hårdvara. Och vilken som är bäst lämpad bestämmer ju naturligtvis du som använder enheten som det hela existerar på. Vad det gäller virtuella maskiner så finns det en del olika operativsystem som kan ligga som grundoperativsystem på den fysiska hårdvaran. Det enda vi kräver av den här är att den ska vara så liten och lätt som möjligt. Ni kommer ihåg att från våran fysiska miljö så installerar vi ett operativsystem för att på operativsystemet installera våran hypervisor, VirtualBox, VMware, Hyper-V eller vad det nu kan vara för någon typ av hypervisor som vi vill använda oss av. Det vi vill göra är lagret mellan den fysiska hårdvaran och den virtuella maskinen. Vi vill göra hårdvarulagret så tunt, så snabbt och så effektivt som vi bara kan. Ju tunnare, snabbare och effektivare vi får det här operativsystemslagret, desto mer prestanda kommer vi att få i vår virtuella maskin. Vi kräver inte speciellt mycket av lagret som är operativsystemet mellan den fysiska hårdvaran och våra virtuella maskiner. Tanken är ju att ju mer kraft vi får i vår virtuella maskin, desto bättre. Vilket operativsystem har man då för att använda sig av virtuella maskiner?
Det finns många olika operativsystem som lämpar sig väldigt väl för just det här. Exempelvis är det väldigt vanligt att man använder en bantad version av Linux som host OS, alltså som operativsystem på den fysiska datorn. Det är också väldigt vanligt att man har Windows. Lite mindre vanligt är att man använder macOS som gäst eller som host operativsystem. Det finns dessutom en del specialoperativsystem som man kan installera. Exempelvis har VMware ett specialoperativsystem som är ganska väl använt. Man installerar detta specialoperativsystem på den fysiska maskinen och om man gör den lösningen, då får vi ett operativsystem som är väldigt optimerat just för att kunna skapa virtuella maskiner i dem. Det här är inget operativsystem som du kan köra Microsoft Word i direkt. Det här är ett operativsystem som är optimerat för att ge den virtuella maskinen så mycket kraft det bara är möjligt. HostOS är det operativsystemet som har den så kallade hypervisorn, alltså vår virtuella maskinhanterare, installerad. Det finns många olika HostOS man kan använda sig av. HostOS är det operativsystem som vi helt enkelt installerar på den fysiska datorn. Datorn som ska agera virtuell maskinserver så att säga. Det finns många HostOS vi kan använda oss av. Ofta så använder man nyss nämnda VMware. Man använder väldigt ofta Linux eller Microsofts lösning på det hela Hyper-V. Någon av de här operativsystemen är väldigt vanliga att ha som HostOS. I kursen kommer ni troligen att använda en Windows-dator för att installera er virtuell maskin i. Så i ert fall är det den vanliga Windows-maskinen som du sitter framför just nu som kommer att vara din HostOS. Utöver HostOS:et, alltså operativsystemet som den fysiska datorn har, så har vi ju naturligtvis en virtuell maskin och den här virtuella maskinen har ett gästoperativsystem. Gästoperativsystemet är det operativsystem som du kör i din virtuella maskin. Det är inget speciellt operativsystem, det är inga konstigheter med det operativsystemet. Vår hypervisor, VirtualBox i de flesta fallen, hypervisorn ser till att emulera och ge dig möjligheten att skapa en, ska vi använda uttrycket, låtsasdator. Eftersom den gör sitt jobb med att kunna skapa låtsasdatorer eller virtuella datorer så pass bra så kan du använda vilket vanligt operativsystem som helst för att bli ett gästoperativsystem. Du kan använda samma installationsfil till Windows 10 som du använder för att installera på en vanlig dator. Du kan, om du vill, ladda hem en Linux skiva och köra den på den virtuella datorn precis på samma sätt som du skulle gjort om du körde den på en fysisk dator. Vilket gästoperativsystem man använder beror sig naturligtvis på vad är det för något som jag tänkt att använda min virtuella maskin till. Låt oss säga att du vill göra en webbserver för .NET-applikationer. Ja, då är valet ganska enkelt. Då installerar du en Windows-server i din virtuella maskin. Ska du göra en namnserver exempelvis? Ja, då är valet ganska enkelt. Då väljer du antagligen en Linux-baserad distribution som du låter ligga där. Ska du göra en filserver? Ja, filserver för både Windows och Linux fungerar precis lika bra. Så då kan du välja vilken du vill. Vilket gästoperativsystem som man använder sig av beror sig naturligtvis på vad har du tänkt att göra med din virtuella dator.
En liten bild på hur det här ser ut när vi kör det helt enkelt. Jag vet att vi har sett flera stycken bilder på hur den virtuella miljön fungerar. Så vi tar väl en till för att pigga upp det hela. Vi börjar i vanlig ordning längst ner i listan. Där hittar vi Host Hardware. Host Hardware är den fysiska, riktiga, om vi får använda det uttrycket, datorn som vi faktiskt äger. Den som är tung att lyfta så att säga. På våran Host Hardware har vi någon form av host-operativsystem. Om du sitter på en Windows-dator så är det Windows som är ditt host-operativsystem. Du installerar nu programmet VirtualBox på ditt host-OS, din vanliga Windows-maskin helt enkelt. Och i Windows så installerar du VirtualBox och i VirtualBox så skapar du 3 stycken virtuella maskiner. Vi kallar dem virtuella maskinerna Guest Operating System 1, 2 och 3. Det är de blåa fyrkanterna i den här bilden. Så på det sättet så har du då skapat 3 stycken virtuella maskiner och installerat något operativsystem i dessa 3 stycken virtuella maskiner. Jag tänkte att vi skulle ta och fortsätta lite grann och se hur man faktiskt gör. Så nästa steg får bli att helt sonika installera operativsystemet Debian i vår virtuella maskin. Så vi har ju en virtuell maskin som vi har skapat. Nu ska vi installera Debian i den här virtuella maskinen. Ha det gott på er. Nu kör vi.